Hej, det är Albertina. Hej Albertina, jag ringer från Kaffe Bar Smart och vi har fått in ett larm från er kaffemaskin. Nej, men det tror jag inte. Jag har precis tagit en kopp kaffe här. Ah, jag förstår. Men larmet kom precis in som säger att bryggenheten behöver lite extra omsorg. Jag har skickat en tekniker som är på väg till er så att kaffemaskinen ska vara igång igen till trefikat.